Välkommen till ännu en video. Det är många videos här nu och jag har väl alltid, vad ska man säga, idéer på videos. Den här idén idag, jag har inte haft den idén. Och det beror på att det började så här, jag ska dra hela storyn. Det här kan bli en lång film, det kan bli kort film, jag vet inte, vi får se. Det var så här. Jag var på ett ställe för många år sedan, eller flera år sedan i alla fall, kanske inte många, var det 5 år sedan, jag kommer inte ihåg. Och då säger jag till killen så här, den här bilen, när du ska sälja den här bilen, ni förstår att det är på väg, då hör du av dig. Ah, det ska jag inte göra. Nej, men jag ska inte sälja den. Nej, okej, okay. Men om du någon gång, utan att tjata, om du någon gång liksom bara, så får du jättegärna höra av dig. Så vart det, så blev det. Han hörde av sig efter ett år tror jag det var och sa att nu vill jag sälja bilen. Och jag sa, tyvärr, jag kan inte köpa den just nu. Och ja, det är som det. Vi får se vad som händer, sa han. Det är mycket möjligt att den står kvar eller så säljer den. Jag vet inte, sa han. Jag kommer inte åka mer med den. Han har haft den sedan han var 18 år då. Och han är i samma jämngammal med mig idag då, så att han har haft den länge då. Men, och då säger han så här, ja, vi får se vad det hamnar. Vi får se vad det hamnar någonstans. Om jag sätter ut en på annons eller någonting sånt. Och sen gick tiden. Vi var i år på Mercedes-träff i Kisa. Och jag var hemma hos min kompis, eller vi, Britta och jag var hemma hos min kompis Mårten. Och jag sa att jag skulle vilja bygga en fläskmärsa med diesel i. Och ja, det tyckte Britta, det kunde vi göra. Sen var vi och tittade på bilen där och som Mårten har, en fläskmärsa. Och den var väl, alltså den var bra, den var bra. Men på vägen hem sa min kloka där Britta att men du blir ju inte piggare i kroppen och så här. Ska du inte liksom ta något lite mer nyckelfärdigt då, om du vill utöka. Efter mycket om och men så tog jag upp min telefon och hade sparat ett nummer till den här killen. Och för Britta tog som ett förslag då att jag tycker du ska köpa den bilen som vi ska titta på snart. Ja, men det går inte, så jag kan inte. Nej, men i alla fall. Sen jag tog upp min telefon och ringde och han var jätteglad och sa att ja, den står faktiskt kvar här och du är varmt välkommen att komma och titta. Det gick några månader och jag var och tittade på bilen och vi kom överens. Och jag, ja, alltså får man tiden på sig så brukar det gå lösa, för då får man skicka iväg några andra. Och ni vet, en samlare måste prioritera om, så jag fick prioritera om lite. Och det är det jobbigaste jag vet, jag skulle vilja ha alla saker. Men det går tyvärr inte. Så jag fick prioritera bort några kära ägodelar mot att kunna förvärva en ännu kära ägodel som jag har drömt så mycket om. Så att jag ska inte bladdra mer, för jag ska faktiskt varmköra bilen, köra in den, vi ska byta olja, sen ska vi faktiskt ta tempen på den, kolla vilket skick den är i, om den går att besikta som den är, eller om vi måste mäcka med den. Det vet jag inte, den är obesiktad sedan några år tillbaka och allmänt luggsliten kanske man inte ska säga, men den har sina odds and ends, säger jänkarna. Ja. Vad är det för bil då, säger ni? Jo, det här är vad en åkare, tänk en åkare 1985, säger vi. En åkare, vad han kom i när han skulle hälsa på sina anställda på, eller när han skulle till åkericentralen och titta på avräkningen, lämna avräkningen. Det är den bilen, det är en sån bil. Det här alltså, de här bilarna gick ofta, och de gick ofta i taxibruk. Är det en lång Volvo, säger ni nu? Nej, alltså, jag är ju lite, det har varit avstickare på folkvagnen och Saab och sådär. Och det har varit avstickare på personer. Men det finns ju någonting jag brinner för mest, och det är Mercedes. Vi öppnar garageporten och så tittar vi. Vad är det jag har släppat hem denna gång? Är ni med nu då? TDT 1983. Ja. Det här är ju en pärla av rang. I mina ögon, i mina mått mätt, så är det här en pärla av rang. Jag skulle välja den här framför, men jag skulle få en helt ny sån här från bandet, skulle jag hellre ta den här bilen. Och varför skulle jag vilja ha den här bilen då? Jo, den här började sitt liv som taxi. Vad kul att det passerar en taxibil. Taxi i Malmslätt, nere i, utanför Linköping. Och sen har den bott hos min kompis och han har haft den som bruksbil sedan han var 18 kan man säga. Sista åren har han väl inte kört supermycket med den, men den har ändå varit i drift. Den har ju sina färder, som man säger på sörmländska. Den är ju helt klart använd. Och med tidens tant så blir det så. Man använder bilen. Men det ska bli varmt här idag, så vi ska faktiskt köra in och titta närmare på den inne. Men ja, ni ser ju hur den ser ut i skärmkanter och sådär.
Det är ju en bra, det är en bra kombi. Och blir ni bländade nu? Ja, det blir ni. 90 548. Ja, den har gjort sitt, tänkte jag säga. Men det har den inte gjort, men den har kämpat väl. Jag varmkör och så kör vi. Längre, för det tog dig. Och jag tänker inte prova med en ny bil, men jag vet ju att någonting tar i som hoppar över, men jag vill inte testa det, men nej. Jag får backa ut och lägga plank. Det är avgasröret som tar i. Så jag gör om och gör rätt, för jag vill inte prova. Och de är ju tunga, de här bilarna. Han är ju inte, den är inte sänkt, men den är väl lite för låg. Lyften är ganska hög, den är 14 cm. Och det är avgasröret, flänsen på avgasröret tar i lite grann. Så jag backar, tar plankorna. Det är bättre att göra ordentligt så jag inte kör. Vi duttar hoppen! Jag har varit i kontakt fram. Han kommer luta lite bakåt nu, men jag lägger inga klisper, ingen roll. Han behöver inte vara levlad, för jag kan inte hissa i topp i alla fall, för vi har ju rails på stationvägen. Ja. Ja. Det ser bra ut. Vi åker uppåt. Utrustningen ska upp ner. Utrustningen ska ner upp. Det är en tung bjäs det här. Vi ska se. Vi måste plocka bort antennen. Ja. Ja. Svårt att få ett hum, förstår jag, om skicket. Men för att ha gått 90 000 så... Det var faktiskt en sån fråga. Men måste du hålla på med sån här? Du kan liksom inte köpa någon som är envägarsbil som har gått liksom så i så. Ja, men det... De här har ju själ på ett annat vis. Den här bilen har kämpat. Den här bilen har gjort sig förtjänt av att få vara här nu och få semester i livet. Och det är lite det som också är att vi gör det här just nu. Det beror ju på att Britta, ja, ni känner ju henne, hon vill åka på semester i den här bilen. Men vi får se. Det är kanske, så det är därför vi ska besikta upp den och se till så den fungerar. Jag plockade bort antennen och sen hissar jag upp och så tar vi faktiskt en första titt under det. Oljan hinner inte bli kall så snabbt nu när det är så varmt, så det spelar ingen roll. Så jag vill vi tittar under hur den är rostmässigt, så ska jag säga. Många har ju frågat mig med den här lyften, vad kan du max lyfta? Och jag brukar säga att det är ju max 2700 kilo, det är vad verktygsboden anger. Men nu är det 1800 för det väger den här. Och jag tycker det här räcker, det känns nästan som att det räcker. Oh, nästan nervöst här. Vad ska vi mötas av efter alla dessa år? Vem var det som sjöng det? Det brukar jag ju säga ibland. Ja, men du. Han har oljat, kan jag ta dem. Främre avgasrör. Det är ju slut. Det ser vi ju här. Hål. Hål. Den måste fixas till besiktningen. Har jag downpipes ligger? Jag tror det. Annars, jag ska se om jag kan hålla lampa och kamera så ni ser vad jag lyser på. Så kanske. Det är väldigt mycket olja här överallt. Men det är bra, det ska vara oljigt. Det är jättesvårt att filma under när det är mörkt och jäkligt så här, men ja, den här sidan ser superbra ut förutom avgasröret. Men det var väl ett litet bekymmer, ett avgasrör. Det är ju mer eller mindre standard på gamla bilar.
Och här är han ju också jättefin. Det är ju blött av olja. Jättefin. Jättefin är den ju. Nivåregleringen är borttagen. Det sitter original. Dämpare med någon slags hylsa där och grej. Hjulet bak. Kanonfin. Den här röda pluggar, det är bra. För då vet man, då har de varit kladda. Och det går åt. Dragkrok och sånt. Också jättefint. Tanken är alltid bra. Är det olja som gör att det ser ut så här? Eller vad läcker det någonstans? Nej, det är olja. Den är så oljad. Så allt är blött liksom av olja. Det är bra är det. Det är jättebra. Supersvårt att filma här under känner jag själv. Supersvårt. Men jag gör så att jag kan. Ja. Nej, det ser bra ut under. Avgasrör fram. Det är väl det jag skulle tro för en besiktning. Jag ska faktiskt, jag förstår ju att det här blir bara mörkt nu, allting mörkt. Men jag ska försöka att ta ett brytjärn och gå runt och bryta alla bussningar och sådär. Annars är det, först ska jag tappa ur oljan. Låt den här rinna under tiden. Annars är det nog avgasröret där, det såg ju inte kul ut. Det är ju dåligt. Så det måste fixas till besiktning. Ja, annars ser det bra ut. Rullar hjulen. Ja. Gjorde det. Ja, gjorde det också. Inga problem. Ja, ännu bättre. Ja. Inga problem alls. Har vi parkeringsbroms. Den kändes superbra, men jag vet inte om den var bra för det. Där har vi någonting i alla fall. Får vi här, får vi se. Har vi någonting här? Ja, det har vi. Ja, nej men hörrni. Jag dyker under och tappar ur oljan. Och sen så tittar vi på... Eller jag tittar på under själv. Bussningar och sånt överallt. Bryter och bänder och far och grejer. Och ser om jag kan hitta någonting. Och hittar jag ingenting där... Så är det nog avgasröret som vi, det främre som vi måste ta en titt på. Om det inte är något glapp och så. För bromsar och så, det ligger inte på. Han bromsar rakt så att det är bara prova att besikta. Det är ju liksom, ja det är nog inget annat att göra. Man kan väl ta isär allt och börja hålla på. Men jag menar, ska jag ändå plocka isär allting och börja smörja handbroms och hela skiten. Då känns det nästan som att då ska man nästan liksom renovera det. På den här. På min vita där kan jag sätta på begagnade belägg och vad som helst. Men den här känns ändå lite mera kultbil för att göra så. Så jag dyker under och sen så ska vi se, oljan är ju bytt men han visste inte när. Det är typ 10 år sedan han körde den bilen. Så vi byter den ändå. Sådär. Pluggen hamnar i baden men det är ju... Den bjuder jag på. Jag är ju ingen så. Jag tittar till med handskar. Jag är ju inte sån där mekaniker som är så där snitsig som alla andra. Det pågår ju någon intern tävling där om att man inte ska få olja på fingrarna när man byter oljefilter. Men det där är inte... Ja, det får jag ju inte för jag har ju handskar på mig. Så kanske jag kan få med den i alla fall. Jag är ju sådär, visst jag har väl bytt olja när bilen har varit kall också, såklart. Det har väl alla gjort, men jag tycker att den ska vara varmkörd. Jag tror att det är bättre att det får med sig mer skit. Jag hoppas på det här i alla fall. Och här under om jag tittar ser det väldigt bra ut. Det är ju avgasröret där. Jag ska gå och titta om jag har ett annat avgasrör. Annars får vi försöka göra någon himpa-vimpa på det där så länge, faktiskt, tyvärr. Någon rörbit eller någonting och försöka komma åt och svetsa det där. Sen började jag bara vända bilen då. För det här har jag i lyften, står i vägen när jag ska ligga och svetsa. Jag når aldrig det där. Men vänder jag bilen så kommer jag kunna nå. Så det här får droppa en stund. Jag tycker att det ser ut som det här oket har slitit lite bromsar snett. Så jag börjar hålla på det och sätta fast stänkrappen lite bättre. Och så såg jag att men jag vill nog titta här. Det här är en väldigt vanlig reparation som man gör på de här.
Jag har sett det massa gånger. Att man sätter en skruv där och en mutter. Och det beror på att man inte då har ett sprintkit. Eller att hålen är så slitna här. Då borrar man upp och sätter en M6 så här. Det funkar jättebra. Det är inga problem. Så det kommer vi göra sen igen. Utan några issues där. Ska vi se här. Så. Där var lilla sprinten kvar. Den drar vi ur. Där. Så. Nu tror jag att det inre belägget när det ser ut så här att det kärvar lite grann. Ja. Ja, jag masserar det här oket lite. Stoppar tillbaka klossarna. Nu vet jag att det skiljer en ordnade meningar. Det skiljer olika meningar vad man tycker om det här med kopparpastan. Och jag tycker att många säger att man behöver inte ha någonting. Det kärvar aldrig fast. Nej, det gör det nog inte om du kör hela tiden. Men det gör ju inte jag. De här bilarna blir ju stående längre att köra med den. Och då blir det så att jag inte kommer att köra fast. Köra med kör du varje dag så det rör sig. Ja, då tror inte jag heller du behöver ha någonting. Bara ha rent. Men om du kör som jag lite någon gång ibland. Några hundra mil om året. Jag tror kanske att du måste smörja. Eller måste, men man får göra hur man vill. Men jag tycker att det känns bäst att smörja. Jag har aldrig haft några problem så, med det. Däremot att tycka... Nu ändå här ska jag se om jag kan få loss luftnippen. Det är ju lika bra. Då kan man byta bromsvätska också. Så jag ska se om jag kan få bort den där. Jag har ju ingen induktionsvärme längre. För den gick ju sönder efter en användning. Man kan köra lite is där. Det brukar inte spela någon roll. Men det känns bättre. Nu ska jag där få verka en stund. Så jag ska gå över och ta bort hjulet på andra sidan. Och se hur det ser ut där. Och sen göra samma sak där. Om det behövs mjukas jag upp. Annars så släpper jag bara på. Eller släpper. Försöker släppa på luften. Vara med på. Försöker prata också. Jag har två lite olika nycklar. En nia passar bäst. Nej, jag kör Lillis metoden. Han säger att man sopar till bara. Ha! Såg ni det där? Good! Very good! Andra sidan såg jättebra ut allting. Det blir några nya ok med månsatser och allting framöver. Men nu vill vi besikta för att köra i sommar. Så det blir inte nu. Jag plockar bort stänklapparna fram. De var så mörkna så tog man det och ramlade dem bort. Man får punka och köra över dem. Ni vet, jag tog bort dem. Vi får se om det blir några nya. Jag hoppas det är med Mercha-stjärna i sådana fall. Annars så är det väl, ja... Han är så oljesprutad bilen så det är svårt att säga, men den ser bra ut. Jag har knackat på de vitala delarna, de ser schyssta ut. Jag har tittat en ny bromsstang på andra sidan. Den här är väl, ja, han är väl inte helt borta. Jag tror att han går igenom besiktning, men det är väl snart dags för den också. Annars sen var det en ny länkarm här uppe och lite grejer. Jag kämpar på lite, det är så jävla varmt idag. Men jag ska se om jag kan schyssta lite. Nu kör vi loss på oljefiltret. Ja, jag har varit runt nu och knåpat och kniklat och grejat och donat och fixat och trixat. Och jag hittar egentligen ingenting som besiktningen skulle kunna... Det är väl den där bromslangen, det är ju verkligen en kantboll alltså, men... Ja, jag är inne på att byta den i alla fall, så att jag tror att jag ska göra det innan besiktning. Det skulle kännas bättre. Så det är väl den jag har hittat. Och sen ser jag att stötdämparna bak, vilket han sa, börjar vara dåliga. Så de, ett klapperstag bak har jag hittat som är slut, så det ska vi också. Så jag måste beställa grejer i alla fall. Så då beställer jag bromslang och allt möjligt jox då. Så att det blir bra. Här är lite torra vakuum. De har kopplat bort lite saker hej och hå här för att det inte säkert inte fungerar. Centrallås bland annat. Men det spelar inte mig någon roll faktiskt. Så. Ner i burken med dig. Jag har en färgburk. Det är alltid samma burk det där. Det är nya O-ringar och nytt filter. Det kanske måste ner först, ja. Lätt att man glömmer av när man håller på. Det är länge sedan jag servade en sån här med stående filter. Men på den här var det faktiskt ganska trångt. Säg plupp. Jag tänker inte mosa ner det, ser du. Vad är det som gör att det inte ser plupp, sa det. Och jag har så olja om fingrarna så jag drar på lite där innan jag torkar av här.
Kommer vi komma till centrallåset någon gång och renovera det? Nej, det skulle jag inte tro. För det är ingenting som jag någon gång på någon mässa har saknat när det inte funkar faktiskt. Jag fattar om man har barn och sådär och ska springa runt och öppna dörrar. Men jag åker alltid själv. 99,9% själv. Annars är jag brittan med. Så då jag kan sträcka mig över och öppna dörren. Det är inga problem. Så det är inget som jag... Det här som sagt, det är ju ingen bil man ska renovera. Den här ska man bara köra. Man ska snygga till den och köra den. Man kan renovera, men... Nej. Det... Tror jag inte vi ska. Så, oljefilter är bytt. Nu ska vi bara slå i olje. Nu ska vi se, det här har inte jag tittat på faktiskt. Jag tänkte ni skulle få vara med. Jag tar ut pappret. Där, titta. Åh, fan vad ljust den är gjort. 93 gjorde de den. Ja, det är fortfarande bra. Här kan Britta. Åh, Britta. Kolla, Britta. Lassa på den. Vi ska, instruktionsboken ska vi titta i sen. Men... Mm, det här är att dieselvärmare. Det sitter en dieselvärmare i som fungerar. Det visade han när vi hämtade bilen. Han drog igång den. Så den tickar på, det kommer värme och allting. Här ska vi se då. Vad har vi här då? Här har vi besiktningsprotokoll. Är det där det sista? Kumla, 90 400. Parkeringsbroms, färdbroms, hjullager, spindeldel. Ja, är det nog inte den sista. 2021, jo det är den då. Vi behöver inte fundera på vilket som är det sista, men det spelar oss ingen roll egentligen. Vi ska bara kolla om det var något kul. Det var kvittot. Inga fel och brister. Det är så här man ser om bilen är skött. Inga fel och brister. Nu börjar på stå. Antennfäste, utformning olämplig. Parkeringsbroms. Parkeringsbroms är ju väldigt vanligt på de här. Godkänd parkeringsbroms. Styrled vänster yttre, skyltlykta. Det var den där var godkänt. Ska sortera upp dem här sen. Parkeringsbroms. Ja, parkeringsbroms rörelse är kort. Det är väldigt vanligt på dem. Godkänt. Det var godkänd. Fel och brister. Färdbroms, hjulbroms, anliggning. Ja. Ja, det var många besiktningsprotokoll. Det var kul, det var så länge han har haft den tror jag. Här ska vi se, Instruction. Europakarta, man kan bara, kolla här, kolla här. Ja, sån här är inte roligt. Det är inte kul det här. Jag har ju fått mycket konstiga saker att följa. Konstiga saker, mycket märsa grejer att följa det. Jag tänker att jag ska försöka pimpa upp den här bilen med det. Underhållshäfte. MB3. 100, det här sorte, det här är inte den bilen ens, ska se. Nej. Alltså kolla chassinumret. Det här kan vi skita i för det är inte ens den bilen. Nej. Men vi kanske ska använda det i alla fall. Jag tänkte vi skulle titta på vad den här säger, hur mycket motorolja vi ska ha. Inte för att jag inte vet det i huvudet, men det kan vara kul. Motorolja. 1040, 1050. 470. Men jag vill ha specifika kranor. Här. Ska vi se. Bakaxel. En liten mekanisk växellåda. Vi ska byta automaten också, filterolja. Den är nyligen gjort, men det är många år sedan va. 7,5 liter ska vi ha. Så jag ska hämta 7,5 liter. Det blir inte på en springning. Men jag ska hämta rätt mängd. Och så ska vi slå i. Vi börjar med en femma. Då slår och skeppar vi. Vi börjar med 5 liter. Jag kanske på sikt sen byter kylvätska och sånt också i den. Det är också nyligen gjort för han har ju bytt kylaren nyligen så det är inte så långt borta. Bilen har ju bara varit obesiktad i några månader. Men han har inte kört kontinuerligt med den på 10 år eller någonting. Så det är inte så farligt liksom. Det är inte att det är någon barn find så utan den är fullt i drift bilen om man säger. Efter här ska vi ha 2,5 liter till då. Så. Hämtar vi 2,5 till. Jag kommer få många frågor på mejlen om vad jag kör för olja. Det här är 1540. Det här är från Svedol. Jag brukar köpa när de har sån här. Som en privatperson tycker jag det är bäst pris att göra det. När de har 5 dunkar för 4. Då brukar jag köpa. Och det räcker för mig. Jag är inte hur länge som helst. Men väldigt, väldigt länge.
Så det är bara det, det jag gör. Och är det så att jag inte orkar eller vill eller ja, på något sätt behöver olja, så är det vi kör Biltemaoljor har gjort. Och det har gått jättebra. Det har aldrig varit... Jag har aldrig fått de här symptomerna. Jag har ju inte köpt Biltemaoljor förrän... Jag har ju alltid kört de här Svedol-oljorna. Men Biltemaoljorna har jag kört sista... Så nu pratar jag sista 10 åren. Då har jag aldrig haft ett problem med Biltemas oljor någon gång. Aldrig. Och nu ska han vara lite överfull. Och redan becksvart. Då vet man att det är bra. Så att jag vill torka av lite så här. Det blir lite att man kladdar. I alla fall jag som person gör det. Nu kan inte jag göra så mycket mera med bilen för tillfället. Jag behöver beställa delar. Klapperstaget. Och lite andra knussel och knåp. Så jag ska se, vi ska titta på avgasröret. Jag ska gå ett varv och titta om jag har någon downpipe i stashet. Kanske att man inte använder det i alla fall. På grund av att här uppe har du lastturbos sitter. Och där har vi ju då härliga skruvar. Och behöver jag inte lossa dem så gör jag inte det. Det vi ska göra, det är att vi ska kolla på den här lilla racka. Automatlådan, han växlar som en gud. Och oljan är ju nu, torkar jag av en svart trasa här, men ja, det ska man inte göra på huden, gör inte det här nu, men ser ni? Han är så ljusröd så det är jättebra, så jag tror egentligen inte att den där behöver bytas. Men jag gör nog det i alla fall för att vara på säkra sidan om vi ska åka på semestertur, men jag är inte rädd att köra den där ett par hundra mil på en semester, det är jag inte. Hur ser det här ut då? Vattnet, det ser ut som nytt, men det vet man ju inte hur det ser ut i botten, så det går aldrig att säga. Slangskydd på där som har spruckit. Taxi, gammal taxi förresten är det ju. Och den har ju platsbyggd dieselvärmare och en batteriladdare. Så kör du motorvärmare så laddar den batteriet. Det därför är lite mycket kablar här. Men jag tycker också att det är lite bilens själ att få ha den som den är. Därav så kommer jag inte göra speciellt mycket. Jag kommer ta den till torpet i sommar. Och eventuellt om jag hinner besikta den innan semestern. Och sen på semestern fixa lite på skärmkanten, montera skärmkrom. För det har jag skaffat. Nej, ja, det har jag skaffat. Det var ju på Stigtunda skroten typ 2005. Ja, men okej, jag har skaffat det, har jag gjort i alla fall. Det har jag skaffat, jag har köpt nya lister till det. Och sen kanske jag vill jag tona rutorna då. Och då har jag tänkt att jag ska köpa sån här solar plexus. För att jag vill inte tona, för att jag vill kunna ta bort det. För jag är inte så säker på att jag vill ha toning på det. Så är det. Så där är vi nu. Så nu ska jag leta avgas. Det är så varmt. Jag ska gå in och hämta någon iskall och drick. Det går inte. Chock 11 kaffe. Jag ska gå in och hämta någon iskall och drick. Det här är ju då en 3T som har 307 bakaxel också. Vi ska vara rädda om bakaxeln. Så den ska vi faktiskt ta och serva också. Oljeserva. Det har ni sett så många gånger när jag gör. Så det är väl inget att visa igen. Men man släpper ju alltid påfyllningspluggen först. Och sen den andra pluggen i botten där. Så är det. Men jag går ett varv och letar avgasrör, för det är ju en solklar tvåa. Om det inte har något avgasrör så får vi skarva in med någon bitar och svets och grejer. Men då måste jag nog vända bilen för att få det att lira. För att han hänger så tokigt här med de här kolvarna, så jag kommer inte åt att sitta där och svetsa. För där kommer jag svetsa på plats då. För att slippa de här skruvarna här. Om jag inte dyker ner nu och tittar och det ser jättefint ut där, då smörjer jag på dem och sen plockar vi bort det. Vad ska jag göra? Time with it. Luftburken är nu borta. Det är enklast på de här att göra så. Som har haft den här induktionsvärmaren igen som jag inte har. Ja, den lossar ju. Men kommer jag komma åt den där nere, tro? Det måste jag kunna göra på något vis. Så sitter plåtskölden fast här. Den har Märsa dragit fast ordentligt. Ja. Det lutar åt att vi lagat under, kan jag ta dem. Den här skulle jag faktiskt komma åt. Se om man kan släppa den där under på något vis. Det är väl egentligen ingen fusk att laga det under heller. Det är bara att det är lite krångligare att laga det under. Det vore enklare om vi kunde laga det så här. Men man kan släppa klamman där också. Det kan man göra. Men de brukar oftast gå sönder. Så att jag brukar vilja släppa här då. Nej. Nej, hörrni, jag tror att vi push our luck. Vi skulle haft induktionsvärme, då hade vi kunnat gjort det, men nej, jag monterar nog tillbaka luftburken och så lagar vi det där avgasröret under istället. Det här har skapat sig problem i onödan. Håller på att strula med den här rackaren. Jag skulle vilja ha bort den här.
Jag gillar inte när de här kuddarna är paj till luftburken. Så då brukar jag byta dem. Men jag håller på med den här racken. Men jag vet inte riktigt om jag har... Jo, jag är ett rätt tag. Så här, det känns så fel. Automatiskt. Ska jag inte orka det med fingrarna? Och där. Ska vi gå till stashet. Se om vi hittar en kudde. Det borde finnas. Det har jag samlat på mig nämligen. Så det borde finnas kuddar. Egentligen skulle vi ha med låsmuttern upp med nu. När vi gängar ner. Så kanske vi slipper. Det går ju att ta bort hela det här järnet om man vill också. Det här bracketet som det heter. Men kan man slippa det så är det väl bra. Du slipper ju ta bort oljeröret på turbon och alla de där härliga grejerna. Och det är väl bra. Jag skulle lägga en bricka här, tänkte jag, för det skulle vara lite seriöst. Men den verkar inte som att den... Kolla den här, balansering. Och där snurrar du med. Stoppar vi på nyckeln här under. Och så fortsätter vi så här. Det var dåliga gänger den här. Det är, jag vet inte om det är gänger, om det blir fransk vildgäng när de gängar i. 10 är klockan bara. Jag har ju snart 11 kaffe. Vad är detta? Nu går det för fort. Jag vill ju att det ska ta tid så jag snart får känna. Åh, kaffelaffe. Nej, så vart det inte. Ja, så. Så kan vi anse det här. Pace off again. Walker, turborör med trasig downpipe. Den här tar vi och så bara snittar vi den där. Så kanske vi kan koppla ihop den med min. Det här är ju ändå dött, så det här är ju ingen del att spara på det här röret. Är den på loss eller? Ja. Ta nästa. Där snurrar vi. Jaha. Den där släppte ju som ingenting hade hänt. Det var ju bra där då. Så. Sådär. T-serien är borta. Kommer vi kunna svetsa i det där? Vad gör vi nu då, tänker ni? Ja, hörrni, nu börjar jag på snurra här. Och så här är det. Här är ju, den här är ju rutten som fasiken då. Andra röret är friskt. Jag skulle göra rent det här röret och slipa rent för att kunna svetsa det här. För jag skulle kapa det här likadant som det där som... Ja, ni fattar. Men det dryper med olja alltså. Det rinner ur balken. Det bara forsar olja. Inte forsar, men... Han har oljesprutat i balkar och allting. Så i balkar och sådär, vet ju inte vad han har oljesprutat med. Han kan ju oljesprutat med vanliga som jag är... Oljesprutat. Vad heter det? Utblandat med terpentin, eller utblandat med fotogen eller diesel. Jag har ingen aning. Och jag bara känner att bilen på lyften som den är nu, står där, svetsar där. Om det slår sig igen, det boffar till i balken. Vad fan gör jag då? Jag hinner inte få på hjulen och få ner bilen och backa. Glöm det. Så om jag skulle svetsa den här bilen någonstans, så kommer jag göra ute. Och folk säger att det är bara larv. Ja, det är möjligt att det är det. Men jag är inte trygg att göra det. Och jag känner på mig att det här ska inte jag göra nu. Och då kommer inte jag göra det. Så då tänker jag att jag sätter ett rör över som passar här. Och så slitsar vi det. Och så skjuter vi på det. Och så kör vi en avgasklamma. Då, ja, ni får kalla det vad ni vill. Chicken eller vad ni vill. Men alltså, jag bara känner. Som att svetsa och Britta Slaban liksom. Nej, men ingen fara. Svetsa på person är ingen fara. Svetsa på märsorna. När jag har koll liksom. Men här känner jag att just där. Jag bara får. Ni vet. Man känner på sig att det här ska jag inte göra. Och då ska jag inte göra. Så borde jag tänka ofta när jag ser pizzerier eller räkmackor och sånt också. Men det funkar inte så. Så nu är vi ju i skiten här i stärken. Vi ska se om vi hittar något rör som kan passa på den här. Kolla. Alla möjliga Linus egna. Det här är ju alla möjliga. För jag en gång i tiden skulle göra. Det var, jag hade en 300, en turbo. En OM 603
med lastbilsturbo och annan pump. Finnpump kallade de på den tiden, jag vet inte. Då gjorde jag de här så här. Då pressade jag ner dem i rören. Och då fick jag kona på tryckgran så slangarna var kvar. För de var inte kvar för jag laddade 3 bar. Jag hade vatteninsprutning på den också. Sen köpte en kille nere i Laholm av mig. Jag för mig. Det här är alltså 2000. Det var då jag insåg att de trimmade märsor. Det var inte min grej. Men det gick bra. Nu har jag provat. Nu vet jag att det var inget för mig. Jag är ju ingen börnare. Jag är liksom en... Jag är en milätare. Det är ju Volvo. Jag ska se om jag hittar något bättre rör än det där. Men det där är surpassning. Så det kan bli så att man bara kör med det röret. Och det är det här som stashet gör. Det är liksom... Det pays off ibland. Och det har gjort det idag den här gången. Men det är som det. Den som spararen har. Fast kanske inte lika roligt. Nu borde man kunna ställa dem här på bänken här bakom mig. Och titta på längden. Tänk om jag får en gimbal där och bara... Har vi inte det? Vi jobbar inte så. Borde kunna ugna ihop det där ungefär. Så jag ställer dem så här. Det där tror jag. Nu kör jag av det där. I samma vinkel. Något kortare. Spelar ingen roll. Kör i det andra. Passar ju väldigt bra här. Ja, det är sugpassning. Tar vi av de grejerna. Kör på det helmet. Drar på lite gas. Hoppas gasen räcker. Annars får vi ta pinsvets. Och sen ska jag ju slitsa där. Men det kan vi göra sen. Det är ju ingen brådska med det. Så att säga. Så. Det behöver inte vara superbränna på det där. Så vi kör 4-4. Jag tror det blir bra. Det behöver inte vara ankprutt. Men det behöver heller inte vara någon superbränna. Och sen rullar vi bort däcket. Sen hundskiter vi lite. Bara den börjar. Jag kan använda någonting av det. Nu har jag målat på lite silverfärg, värmefärg på det där. Och sen ska jag smeta på lite gucka. Och sen, gucka heter inte, ljudanpartätning. Nej, det heter inte heller, för det är så här fusklagning. Montagepasta, fragasrör. Och så dit med det, och så ska jag se om det funkar. Sen är den här videon faktiskt, tror jag, över. För att jag har gjort väldigt mycket, fast kanske inte allt på kamera. Men jag har gått igenom bilen, kollat vad som behöver göras. Ska beställa delar, det vill jag ha gjort idag. Och sen lägesupdate. Det jag tror efter kaffet. Det där röret är målat, slipat, fixat. Det ska dit nu. Lite montagepasta på det. Sen har jag ringt till KHs. Jag tar det med, det är en vlogg så ni vet. Jag ringde till KHs idag, Jossan, och beställer grejer. Så det får jag imorgon. Så det blir alltså då bromslang här höger fram. Jag var bröt nu. Är det ju mörkt också. Jag får be Bergman om en kurs hur fan en kamera fungerar. Bergman får lära mig tekniken och Björklund filmningen. Vad säger ni? Det vore väl en rolig kurs. Nej, jag kör inte med den där. Och där har jag försökt lossa, det är bara glömma. Men jag tror jag kan kona om röret som är befintligt. Strunt samma. Luftnipplarna fram släpper. Så jag ska lossa bak. Och sen ska jag bak också byta stabbstag. Jag beställer stabbstag. Hon fick tyvärr inte fram de här som jag älskar. Och de är ju i plåt. Alltså i stål. Gärna Delphi. Och de satt väl på dem... Nu ska man fråga Mårten, han hade bara blubb, blubb, blubb. Ja, de äldre tror jag det var som hade i järn. Och de gillar jag bättre än de här nya i plast. Men den här har plast, så den får plast igen. Det brukar hålla. Och de kostar bara 100 styck, så jag byter båda. Så där ska vi lossa. Vi ska göra allting vi kan idag för att montera nya delen imorgon. Kommer det bli film imorgon? Det vet jag inte. Just nu så känner jag att nu hänger bilen här. Jag har glöden uppe, även om jag kan förklara hur det känns. Jag vet ju det här med mig själv. Att ställa undan den här nu, då kommer jag nörda ner mig. Att då ska jag ha delar från de här taxitailer. Och då ska det vara bla bla bla. Och det är das beste oder nichts. Alltså då ska det vara från Tyskland och det ska vara lämförd. Nej, det är bättre att få den här i drift. Det är det jag vill åstadkomma. Och för lilla Britta ska få åka med också. Vi ska ju åka på loppistur i den här. Och hon tycker vi ska sova i den sådär. Ja, vi får se vad det blir. Det kanske blir vlogg på det. Det vore väl roligt. Det är roligt. Jag vill åka till skrot med Töcksfors. Det vill jag göra. Och det här är ju dåtidens land. Dåtidens konung. Det är nutidens konung också. Det som jag sa till en
Så frågasatte det här, jag visar en bild. Ska du aldrig ge dig? Ja men ge mig vadå? Ja men ge upp nu liksom. Den här, det där är gårdagens. Ja men gårdagens. Det står sig än idag. Det är lite som en smörgåstårta. Desto mer det står sig, desto bättre blir det. En nyårssmörgåstårta, den har aldrig varit god. Det är efter några dagar, då blir det saftigt och fint. Och den här är ju saftig och fin. Så nu monterar jag och så gör jag och slutar bladdra. Och sen ska jag ta bort bakhjulorna och ska vi se. Det kan vara... Och få den där, de kan man dra av i hjulspindeln, de här stabbstagarna. Så det ska bort. Så där blev det. Och sen ska vi se. Det sitter ihop där, allt är kapapastat. Agasklamman är vänd uppåt. Det är lite kladd emellan där som gäst ut. Det är nog tätt, vi hoppas på det. Agaset ligger bra. Så det var väl, men tycker jag, en bra fixidon. Det var inte så tokigt. Jaha, nu sitter ju länkarna här. Och de här är ju så slut så det spelar liksom ingen roll. Så att nu är det bara att försöka här med en öppen ringnyckel och få bort. Och går det inte där får man bryta sönder länken. Ja, ni ser. 17 flaxar. Se om man kan knacka på en 16. Och det är det här jag menar. Det är little bit of glapped, va? Nej, 16 får jag inte på det. Ah, ja, då får vi göra the hard way. 1, 2, 3. Nej, hejdå! Vi ser vart jag ska sätta koben. Lilla koben har jag. Så lätt brukar det vara att få bort dem. Nu kommer det svåra. Och det är ju att få bort det här som sitter kvar här i. Åh! Den släppte ju. Vilket jäkla... Ja. Vilken röta vi hade där, hörni. Vilken tur. Det här är ju standarden att det här aldrig släpper. Och så går de av. Jag vet inte hur många 23 jag har reparerat den här på plats. För folk drar av de här så kommer de. Ja, det går inte att reparera. Det går ju, men det är ju svårt. Borta. Ska vi se här då. Där är den över också. 16. Mm, det är den här att vi får det, hörrni. Sitter ju inte super. Det kan en ju inte påstå, men... Jag får ta en hylsa. Jag kommer inte åt att knacka så bara. Den här blir ju vårt kalv då. Där ska efterfrån jag har. Jag måste sopa på den ordentligt. Måste sitta riktigt ordentligt när de ska kunna göra den här operationen. Så vill jag att det ska låta. Nu. Så går du bara i där nu, snälla människa. Människa, min människa. Nej, det gjorde du inte. Det kanske går ändå. Prova. Jag tror han släppte. Oj, har jag sån där livaxlade masken nu? Här har han inte. Eller gick han bara runt? Ha! Godnattlampan har bra liv. Tack för hjälpen så länge. Mm. Nej, han har släppt! Han har släppt. Och det är väl stark i nyperna nu. Och det här gummihandskarna, nu skulle man ju vilja kasta av sig dem bara. Men vi ska inte göra det. Vi ska streta emot nu. Nu ska vi ha den här handsken. Ja, i alla fall exakt nu. Jag kommer kasta dem om 3 sekunder. Ja! Åh, då var det bara en övre kvar. Men den är ju mycket smidigare än det här. Vad fint julhus jag står i förresten. Den är fin bak i bakvagn och julhuset. En trevlig bil det här. Så, borta. Äntligen. Ja, jag säger som jag brukar säga. Om man tar det lite lugnt och bara är harmonisk och har ett glatt humör. Då kan man lura bort de flesta skruvarna. Och alltså bromsnipplar och sådär. Så att nu är jag väl klar med den här filmen känner jag.
För att batteriet och minneskortet är nämligen slut. Det enda jag ska göra är att få bort luftnipplarna där. Men det är ju inget. Det är säkert bara smörja, vänta ett par timmar. Jag ska smörja och vänta ett par timmar. Det är därför också jag vill bryta nu. Då kan jag redigera medan jag väntar. Så får vi se vad nästa film handlar om. Om det blir någon av delarna. Jag beställer 2 Lokari innerskärmar fram. Jag vet, det är ju en vågbrytare. Ska man ha innerskärmar eller inte? Jag har haft väldigt tur med att ha det. Man fettar in och gör allting bakom. Stoppar dit dem. Ser till så vattnet någonstans tar vägen kondensen. Då rostar det inte. Bakom. Och jag skulle vilja ha det på den här. Det är ändå schysst att slippa få allt skit liksom liggandes fram på den här huvudgrejen där. Då. Eller huv. Sandplåt eller vad man kallar det. Ja, så är det. Ribban ligger ju som sagt på besiktningsbar och vi är väl ganska nära tycker jag. Det jag ska göra nu, jag lyste in och såg att bakbromsar, allting handbroms, det är nytt. Så jag ska faktiskt justera det för jag tycker inte om den här som att man, jag skulle vilja justera ut så man får ett stum, pedalen blir stum liksom. Men det här skulle säkert gå igenom, men jag vill ha så. Så jag ska justera om det ikväll och sen ska jag släppa luftnipplarna. Men nu ska jag faktiskt gå in och duscha, för jag är dyngblöt i svett. Tack för att du tittade, hoppas du gillar det. Det vart en vlogg, det vart lite hoppigt kanske, men ni fick ju se min, en av mina drömmar. Jag försöker ju som jag sagt flera gånger, jag är ju sentimental av mig. Jag försöker uppfylla drömmar som jag har drömt om när jag var yngre men inte kunnat. Det här drömde jag om senast för 3 år sedan och kunde inte då. Nu fick jag tillfället, det klickade, ja. Så nu lever jag min dröm faktiskt. Och gör det gärna med mig. Så prenumerera om ni inte gör det så ska vi hålla på mer med den här. Tack för att titta. Vi hörs och syns. Hej då från en trött men väldigt, väldigt glad Linus.